Vad sa du? Ska vi gå och fixa den eller? Nej. Vi måste, okej. Okay. Ja, vi kör. Bitch. Alltså varför varför Nicole, du är den där som tycker att jag är högljudd när jag pissar? Mm. Nej, det är inte det. Vet när du pissar, du är det ut. Men när du ska gå dit, är du världens högsta. Nej, jag typ står och stönar när jag pissar. Nej, han är jätteljud när han kissar. Det är helt sjukt. Jag håller inte att ska sätta mig ner. Ja. Alltså jag typ fyller på min manlighet. Nej, alltså jag är typ fullt till att sprinkla ner så. Och så tar du inte ens ner toalettblocken heller. Jo, gör du fan du, inte. Du är väl full eller något? Nej, det gör du aldrig, Sebastian. Jo, jag gör det hemma hos mig. Du tar aldrig upp det. Kan nu bli det hits? Blir det vårt första bråk eller? Passa dig. Och så helvete vad vi bråkade, det var en film. Det är typ... Det är lite pain and gain. Och vi kunde inte komma överens över vem han där. Nej. Det är en jävla mexikaner. Det är ingen mulatt. Det är en. Så just, vi tjafsade i 2 timmar om. Och du vet en. Så frågade sin pappa. Ja, du vet en. Typ Fast and Furious eller någonting. Och han bara. Eller, hur gick det? Berätta nu. Hur fan var det? Nej, det tänker jag inte göra för att du kommer bara vända om historien och jag hör att du redan gör det. Så. Nej, men det är därför du ska få berätta. Nej. Okay. Att få saker ur det riktiga perspektivet. Fan, jag förlorar nu. Jo, eller typ den här. Pappa, visst kan man vara halv mullat. Balloons! Ja, Taudifes eller? Balloons. Ha, nej, battle eller någonting. Det är battle då, ja. Double kill, triple kill. Ultimate kill någonting. Se till när... har du fått order som pizza någon gång? Oh. Ja, klart. Fucken, du dö, Sebbe? Men han... Då säger du ingenting. Ja, men han lyfter upp mig en mil upp i luften. Jag har startat här inifrån nu. Gör du dem, Sebbe? En jävla nigga face. Jag ser ju inte det så jävla högt gräs. Vad var... 117. Eller nu blir jag super. Halv ändå, va? Vad ful den är. Han sa så. Har jag några andra dumma vanor, Nicole? Jag vet inte. Varför är du så tyst nu? För att jag spelar, för jag håller på att förlora här. Din nörd. Spene. Vad är lösenordet i servern? 117, vad tror du? Nicole är en nörd. Hon håller på mig i Broken Apple, tycker jag. Va? 117. Ja. Vad sa du? Jag sa att du är nörd och du borde vara med i Broken Apple. Nej, fan heller. Jag bara sitta och spela. Ja, svindigt. Det kan inte vara bra om man var med på den. Varför det? Vilken fånig kvinnlig medlem. Jag stödjer inte ert sånt. Varför det? För att du la ut den på mig. Valhud på dig. Jävla videon. Vilken video? På mitt ljud, ditt pucko. Vilket ljud? Jag har två videor. Jag gör det ljudet. Och så du vet. Lägg av. Kanske. Och något ljud. Broken inget. Dog. Hon stönade. Jag stönar inte alls. Fan, nu förlorar jag. Tack vare er. Bajs. Förlåt. Alltid skylla på mig också. Hon älskar inte Sebbe. Dig längre. Jo. Nej. Sebbe. Vad? Det är mitt senaste sms. Vad sa du? Det är mitt senaste sms. Ja. Okej. Okay. Ska berätta vad det var där. Nej. Nej, det var bil på en taco faktiskt. En taco burrito.
Alltså legit, det var en taco burrito. Burrito med, ja det är sånt jag kan fixa. Tacos! Wow! Oj, så inga fläskläppar han fick. Det var en bild på tabasco, det är därför du behövde gå på toa. Ja. Det är standard. Mm. Nu ser tabasco, fy fan jag... Spring till generatorn. Åh just det! Åh fan, såg inte det var en fet röd skylt över halva skärmen. Akta Sebbe. Akta Sebbe! Vad fan ska jag akta mig för? Grejen bakom dig kanske. Vadå älg? Vilken jävla älg? Hon kommer mer och mer. Sebbe, du kommer dö! Du får inte ha kniven så kommer du dö. Använd jetpacken. Men jag har ingen jetpack på min gubbe. Han är support. Eller vad fan har jag på min gubbe? Support. Vad ska jag trycka på? Spring bara för livet. Men vart? Nej, de har kolla! Ja, men de är överallt. Skjut dem bara! Backa, skjut dem bara! Monster kill. Se till när du får orders om pizza. Du har fått en bra broken streak. Far åt satan. Penis runt. Hör du han Sebbe? Hör du någon? Oh shit. Dö. Akta dig för lilla, han kommer döda dig. Ditt fanskap. Jag suger på sallad nu. Måste döda den stora. Jag suger på sallad och tacos. Sebbe, help me please. Vågen. Åh, tur du har. Help me. Fortsätt med den taktiken så kanske du dör om 3 år. Taco-taktiken. Ja. Taco-taktiks. Spelar du in nu, Sebbe? Ja. Alltså, ni kan inte säga nej, jag skämtar på att spela inte alls. Nej, det hoppas jag inte. Eller spelar du in? I frågan. Nej, det gör du inte. Nej. Noah är min. Varför kan inte du bara säga något riktigt pinsamt om det? För jag kommer inte på något. Och då inte, hur säger du massa? Jag typ skiter ner mig eller något. Just det. Va? Har du astmaanfall? Fick ni Sebbe har allvarliga problem. Mm. Det märker du nu. Säger jag då. Nej, det. Jag har alltid haft allvarliga. Han har mentala problem. Stackarn. Mentalisten. Mentalisten. Jag vet vilken bild vi kan ha som intro till den här. Ja. Bild på min penis, eller hur? Nej, någon annan. Google. Nej! Sebbe! Johans penis. Typ någon bild som jag har fått skickad från, ja, Mars. Eller Kina. Va? Eller Afghanistan. Vad är det du försöker säga, Sebastian? Briton. Någonting han inte får säga. Något som du kommer slakta honom för om han säger det. Nej, ja, men nej, det är inte det jag syftar på ändå. Mm-hmm. Så ni kan vara lugna. Ja, men säg, då kan du ju säga vad det är. Nej, men bild på Miley Cyrus. Ah, okej. Okay. Och kyckling i röven. Mm. Som är lite photoshoppad. Mm. Det låter så att du inte tror på Sebbe. Jag gör faktiskt inte det. Tror du alltid att det är tillitsproblem? Detta är ju inte bra. Tillitsproblem i alla fall. Vad sa du? Jag har ljudet på spelet alldeles för högt så jag hör inte. Nicole, varför tror du att jag ljuger? För att du ljuger ofta. För att du ljuger ofta, ja. Du ljuger så bra. Har dinosaurierna kommit än?
Ja, hon sa precis bara det där fucking dino. Förresten, hur flyger man? Eller måste käka mer bönor? Ha? Kontroll. Åh, feting. Vi ska då kan vi lämna Johan till att dö och så... Ska vi ställa oss på någon sten på degen? Vad fan är det som håller på att fucka med? Jag knivar alla, ni är sjuka. Vad fan händer? Jävla Ronken. Ronken, vad gör du? Vem? Nej. Va? Vem pratar du med? Det är säkert jag. Snacka med Ronken. Jag har varit så jävla ond den här veckan mot henne. Ja, det har du. Stackars Nicole. Mm. Åh jävla, det är en fet jävla dinosaur du framme. Speciellt i söndags. Vad gjorde du i söndags? Vad gjorde han i söndags? Nej, Sebastian, vad gjorde du i söndags? Nej, men jag kommer inte att gå ut, ja. Nej, vad gjorde du? Jag vet inte vad jag gjorde. Nej, men då vet inte jag heller. Jag däckade som vanligt. Nej, inte denna gången. Men det vore denna gången. Inte denna gången. Vad försökte du säga där då? Om jag får fråga. Nej, jag vet inte. Jag bara hittar. Ja, men kan man hjälpa att man är trött, eller? Fast det var inte det som hände i söndags, va? Nu bastar jag mig själv. Mm. Det är faktiskt höga krav. Nej, skönt. Vad fan ligger den? Okej, okej. Fuck, jag kommer få skit nu. Jag har höga krav. Men vad gjorde jag i söndags? Sen har ni hört If You Really Love Me av Steve Panther. Fuck, typ intro. Sebbe, sluta. Varför just If You Really Love Me? Ja, för att den är bra. Ja, det är bara det. Skitbra text, tycker jag. Mm. Jag vet exakt vad du menar med den. Han kärleksmeddelande till dig. Nej, det är inget kärleksmeddelande. Det är det visst. Nej. Ni borde ta och lyssna på det, tycker jag. Mm. Lyssna på introt till If You Love Me och Steve Panther. Ska stå över hela skärmen nu, texten. Du är jävla dum. Jag klipper in den nu. Du är jävla dum. Ja, Sebbe, du får sluta vara så dum nu, va? Nej, jag är smart. Nej, du är dum. Jag lovar mig, jag kommer... Vad fan är det som fittar sig? Du. Jävlar. Ta det bort. Hey. Nej men, av! Aj, min röv! Aj! Vad säger du? Jag tror att min typ hemorrojd sprack eller någonting. Min röv är fan ont nu. Aj! Ah, jag satte mig på lite, vad gjorde jag? Du har huggit hela rövelsen, men nu kör upp en kniv där, du. En gång torkade jag min rövels på så att hemorrojden har sprack. Då vet du hur det känns. Nej. Nej, jag ska bara. Ja, det har faktiskt inte hänt. Än. Nej, inte än. Än, nej. Men Sebbe kan snart göra det. Johan, du, jag har fått en hemorrojd i röven tack vare dig. För att du stressar mig, så jag kan nu köra Halo 3. Vad fan försöker han äta? Det är vad fan gud. Shit, jag kommer då. Ej, lämna en zombie till mig. De får dö här uppe. Ja, nej. Oj, oj. Sebbe. Mm-hmm. Jag ska gå och skjuta. Bajs. Ska vi få vara snäll mot Nicole? Men jag är ju snäll. Jag vet inte, vad är det som är så dumt av Nicole? Jag har inte sagt något. Jo, du har sagt det typ 10 gånger på 2 minuter och jag är dum. Att jag inte är snäll mot dig. Sebbe, du är aldrig snäll mot dig. Akta, Sebbe! Men jävla... Du sticker till
Jag tror att du får bli på internet. Varför står det att man ska trycka på C för att det är en mil i attack när det ligger på V egentligen? Hon märkte. Där, varsågod. Ser ni han upp den här eller? Så bra. Var inte längre. Men Nicole berättar nu varför jag är så dum. Nej, jag tycker inte det. Måste du berätta nu? Du kan inte hetsa mot mig utan någon anledning. Jo, kan du vara ledig flytta? Kan och ändå ska jag hetsa mot dig sen. Jag tror det. Fy fan vad jag kommer... Ja, jag vet inte. Ha? Okej,